marscherar vi till Tapolele Raid nu, din sista raid timme nu med Tapolele. Det är dags att få 100%. Lämna liken så vi får den här turen för att kunna få det nu. Gå in och prenumerera på klockan, den har ni där. Följ på Instagram, det är Johans Pokémon Go. Nu är det dags att få 100% i Tapolele. Välkomna till ett nytt avsnitt på Johans Pokémon Go. Tapolele, där går vi in nu här. Det är en till som ska komma in här. Kommer springandes här. Men det borde inte vara några problem. Vi hoppar in. Vi har 90 sekunder kvar. Så ja, där är vi inne mot Tapolele här. Vi är inne med Dialga. Vi har stilattacker som är supereffektiva. Och Christian här, om ni ser det, har med sig Celebrations Tapolele GX-kortet här. Riktigt nice. Vi skulle liksom också ha tagit med det. Det kan ge lite så här tur att man har med en liten maskott. Ja, men det går väldigt bra. Tapolele är ju svag mot stil, poison och ghost. Så ja, Metagross har ju stilattack bland annat. Nu kom min Metagross in här. Vi kämpar på, vi kämpar på. Vi är 10 personer. Ooh, nice, nice, nice. Vi vinner. Prima, prima. Får lite vänskap där med Julius, tror jag. Man fick lite mer vänskap. Prima. Nira Cannon, nu glömde jag Lucky. Jag funderade på det. Eftersom det bara är 2 raids här så jag är lite osäker. Så jag började tänka lite och så glömde jag skulle nog vilja haft på det. Vi får 17 bollar. Är det någon som vill köra 100% i ring? Någon som vill? Nej. Vi kör, okej, då kör vi den ensam då. Då kör vi den ensam då. Jag gör med 62. Vill du köra en ring? 1962, okej, vi kör en ring. 3, 2, 1, go. 1996, va? Jag fick 19. Oh, vad får du då? 1947. Jag fick 19. Jag sa det högsta CP, visst? Ja, 1996. Vad fick du då? 1962, ja, det är bättre än mig. 1974 fick Christian. Som vanligt så är ju tävling. De som får högst CP kommer att vinna priser. Grattis, fick den på första bollen. Hoppas jag att jag kan få minne på första bollen. Excellent. Den hoppar tyvärr ut. Och det är liksom ingen som har dragit V-korten än på med mina priser. Så det kanske är dags idag. Ja, kolla den här, kolla den här. Den där är... Den där är fin. Charles har den där alltså. Den är fin, fin mang. Oh, Julius har redan fått sin. Nice, nice, nice. Ska vi se, Tapolele, kom igen. Kom igen nu. Inget bra överhuvudtaget. Ett dåligt kast är... Yes, det är ett bra kast idag. Fantastiskt, fantastiskt. Mr. Mam Junior Shiny har Julius fått. Nice. 1951 är följande, 13, 14, 10. Har vi något intressant här i närheten? Vi har blivit inbjudna, men den väntar vi alltid med för att göra såklart alla raids som finns här. Rigorola. Och får Rigorola nu shiny här. Kom igen, kom igen. Nej. Nummer 2 här nu. Gratis raid pass, prima, prima. Där är vi inne. Och vi har 116 sekunder kvar. Fy 17 här, 17 bollar, 100% i, non-shiny, yes, 1996, 1943. Mycket, vänta, 1943, jag har 1934. 1934, Christian fick ännu sämre. Nej, men kolla. Great. 1978, det är bra, det är nog högst idag om du får den, det vill säga. Jag fick min nästan på första bollen. Det har gått om bollen. Först ska jag hjälpa mig själv, sen kanske jag kan försöka fånga ett trej. Men mitt tips är att kasta och träna och träna. Det är det bästa. Ska vi se här. Excellent! Tjena. Ska vi se här. Kom igen. Excellent. Nej, den hoppar ändå. 14 bollar kvar. Fick du den? Den hoppade för dig, hoppade för mig. Men fick du den nu eller? Nej, okej. Nu håller du kämpa fortfarande. Och som alla kämpar. Ja, men vad är det här nu? Kom igen. Kom igen. Excellent. Prima, prima, prima. Nu kör vi baklänges här. Kan ni ge lite tur? Nope, det kan inte alls ge någon tur. Det var ju synd. Det kommer nog vara great där. Så vi väntar ut en liten sekund och sen kastar. Excellent, då kör vi framåt nu då. Kör vi framåt. Framåt. Nej, det hjälpte inte. Okej, golden. Okej, vi får en attack, perfekt. Excellent, då kör vi neråt.
Nej! Christian kör också ner det här. Åh, oh, vad roligt, vad roligt. Oh. Där ja. Nu kör vi uppåt. Nu kör vi uppåt. Ja. Oh. Ja. Oh. Oj! Ja, okej, ja, Julius fick den. Det verkar vara riktigt svårare för mig. Vi ser, tappo. Oh, nu blir det dåligt kast här, men det kan betyda tur. No. Nej, jag fick köra helt tyst här, men det gick inte. 8 bollar kvar. Och det är jag och Christian kämpar. Åh, oh, Christian ska köra upp och ner nu. Det är... Kanske man skulle testa. Åh, oh, vi missar precis här. Det är passivt. Det är passivt. Kom igen då. Åh. Det verkar vara jättesvårt det där. Vi ska se. 7 bollar kvar har vi nu. Ska vi se. Åh. Oh, excellent. Ja, 15, 11, 15 på Julius. Kom igen nu. Nej, men den hoppar ju hela tiden. Har du skjutit? Där är det. Där take it. Ska vi se om Christian får den här uppe. Åh, oh, det hade varit excellent. Hade varit excellent, men tyvärr inte. Ska vi se. Skulle kunna testa några kast upp och ner om vi kan ta nästa race och lägga ner telefonen. En. Julius ger någon tur där. Ja, tack Julius för det. Han gav lite såhär magic power. Och jag har fått min från Christian till upp och ner. Tyvärr inte till vanliga T-Candy XL. 100% ja. 11. Hjälp mig. 13-12. Nummer 3 här nu. Hoppar vi in här nu. Tredje gången gilt. Upside down challenge här. Alltså nu kör vi upp och ner på direkten här. 3 red candy. Och vi har som ni ser lucky egg på. Och hur ska vi trycka nu när vi är upp och ner? Alltså det här är riktigt spännande. Ska vi köra nu? Vill ni köra en ring nu eller? Ja. Då kör vi upp och ner. 3, 2, 1. Kör. Upside down. Oh, 1958. Det är inte det bästa. Här, 1957 har jag fått här. 1993. Vem ligger rätt just nu? Jag vet inte. Vi får kolla det helt hundra här. Det här, vad sa du, 1983? Ja, det är bra, det är bra, det är bra. Okej, jag träffar upp och ner. Det här blir klurigt hur jag ska hålla här. Okej, den hoppar. Ja, det här är dagens challenge nu. Vi ska se här nu, det här är riktigt krångligt. Vi ska se här, jag vet inte hur jag ska kasta för att göra det här bra, alltså. Så. Nej! I got it. Christian då? Kom igen nu. Johan, nej! Kom igen nu, vi ska se, vi kan ta den på... Ja, great här, på sidan. Vi la ner telefonen här nu för att ge... Nej, den hoppar ju ändå där alltså. Ligger på golden res. Ska vi se, ska vi... Nej, den åker in i mitten, bra. Kolla nu, excellent, nej! Dåligt kast. Upp och ner challengen är lite krånglig. Synd. Finns det upp och ner challenge? Ja, det här är upp och ner challenge. Här är upp och ner challenge. Har alla den? Oh, det är great, det är great! Kan man hjälpa att fånga den? Oh, kom igen nu. Upp och ner challenge. Nej. Så, nej, jag kastar inte. Sista bollen. Ja, du verkar ha lite lagg på telefonen. Den hoppar ändå. Den hoppar. Det var ingen bra kast, men. Kom igen nu. Och så åker den åt sidan. Jag är nästan, yes. Så attackerar den. Jag kastar för hårt nu upp och ner. Nu är det lite osäker om jag vågar köra hela den här challengen. Nej. Excellent, yes. Kom igen nu. Nej. Den måste ha varit excellent. Okej. Får jag den? Jaha. Excellent. Go. Hallå! Får jag den? Escape, yeah. Bad! Yes, excellent igen! Nu då! Får jag den? Är det någon som ser? Har jag fått den? Hallå! Har ni glömt bort mig? Okej, jag fick den inte.
Åh, oh, excellent igen alltså! Hur går det ifrån? Jag fick det! Yes! You got it! Yes, yes, yes! Okej, nu kan vi flippa den åt rätt håll här nu. Så, tre vanliga, tre candy XL. 19.57 är 11.15.13. Frej, Christian och Julius har vi här. De är vinnarna. Hoppas nu att de kan dra. Ja, men de kan dra alla V-kort, för det är tre stycken V-kort. Och där! Okej, okay, lightning, lightning! Vad är det nu då? Slack-off! Man kan väl säga att det är en nitlott. Ingen V-kort. Vi ser här, Christian. Vad drar han? Åh, det blir... Oh my! Okej, vad är det nu? Vadå? Har du... I think I got lucky. Åh, ja, Christian får ett V-kort. Surfing Pikachu V. Alltså, Christian är den första personen någonsin som drar V-kort. Alltså, stort, stort grattis alltså. Varsågod, varsågod. Heja Frej. Åh, ja, det är väl ett. Ja, exakt. Bra, perfekt. Det blir en fairy, va? Vad får du i nu? Spänningen stiger. Fin alltså. Grattis, grattis till er alla tre. Let's go här. Det är dags, jag och Christian här. En klassisk Tapolele mot Tapolele. Riktigt bra special trade confirm. 800 Stardust. Och som alla andra gånger som jag säger, det är dags för en lucky. Det är... Inga XL. Inga XL kan det vara synd alltså, det, vi har inte fått lucky på 100 år alltså. Nu så är det. Okej, vi tar en titt på min först. Vad dåligt, Christian. Complete garbage. Tack i alla fall för bytet. Ja, allihopa, 100% jag tar på Lele. Tyvärr. Lucky tar på Lele, tyvärr för mig. Inget av dem. Skriv i kommentaren om ni har fått det. Skriv er senaste lucky. Vilken blev det? En like. Lämna den hemskt gärna. Det är bara att gå in och trycka. Det är ganska enkelt. Tack så mycket för det. Gå in på Reddit på klockan den har där. Följ mig på Instagram. Det är Johans Pokémon Go. Hoppas att ni har fått tar på Lele. Och här har vi... Fina kort. Oj. Med det allihopa så avslutar vi dagens avsnitt. Hej då!